Walter Bahnhof i Berlin. Eller snarare vad som återstår av det som en gång var både Berlins och en av Europas allra största tågstationer. Nu finns här bara en ruin, som en påminnelse om den stad som gick förlorad i slutstriden om Berlin för snart 70 år sedan. Men Berlin har aldrig gett upp och har för länge sedan rest sig ur krigets skärvor. Och sedan oktober 1991 är Berlin återigen huvudstad i Tyskland. En stad som nog haft det mest turbulenta 1900-talet av alla städer i Europa. Och där historien vilar i lager på lager. Och genom århundraden har mängder av människor lämnat sina avtryck i staden. Från kungar och drottningar till vetenskapsmän, konstnärer, musiker och artister. Men det finns också det som härskat och raserat och gått till historien för både ondska och förtryck. Allt tillsammans tusentals mänskliga öden som format en hel stad. Berlins historia börjar för ungefär 800 år sedan. Och idag har den vuxit till en stad med 3,5 miljoner invånare. Dit turister från hela världen kommer för att flanera mellan sevärdheter, koppla av med en öl eller ta en båt på floden Spree. Precis som i alla stora städer finns här en lång historia att utforska och massor av spännande platser att besöka. Men låt oss börja från början och gå tillbaka till den tid då allting började. Till de två byarna Köln och Berlin som låg på varsin sida och floden Spree. I början på 1300-talet gick de två byarna samman och bildade dubbelstaden Berlin-Köln. Senare blev Köln en stadsdel och Berlin blev stadens namn. Men det finns många historier om namnet Berlin och kanske har det sin bakgrund i ordet Bärlein som på tyska betyder liten björn. Eller kanske ordet Bär som betyder björnens ande. Andra säger att staden fått sitt namn efter Albrecht der Bär, som sägs ha varit klok som en björn. Eller också var det helt enkelt ordet Berl, som betyder träsk, vilket kanske inte känns som den mest spännande versionen. Oavsett vilket så har björnen ända sedan medeltiden varit en del i Berlins stadsvapen. Och idag dyker det upp hundratals björnar på Berlins gator. Eller i tunnelbanan. Men man har också riktiga björnar i Björnstaden. Och just idag är det Maxi och Schnutte som är Berlins officiella stadsbjörnar. Och som bor här, mitt i stan, i Kölnischer Park. Björnen är numera Berlins självklara symbol. Och på den årliga filmfestivalen kan man vinna ett pris. Givetvis i form av en guldbjörn. I början av 1650-talet hade Berlin växt till en liten stad med ungefär 6 000 invånare. Som regerades av Fredrik Wilhelm av Brandenburg, känd som den store kurfursten. Nu inleddes en ny tid med en politik som präglades av religiös tolerans och immigration. Över 15 000 franska hugenotter som flytt förföljelserna i sitt hemland slog sig ner i Berlin där det så småningom byggde sin egen kyrka, den franska katedralen, här på Gendarmenmarkt, mitt i Berlin. Hugenotterna byggde också skolor och sjukhus.
Och tittar man närmare så hittar man bland dessa mängder av immigranter både matematiker, konstnärer, författare och arkitekter som genom tiderna bidragit till Berlins utveckling. Kurfursten Fredrik Wilhelm välkomnade också judarna till staden. Också det är en grupp som med tiden satte prägel på Berlin. Och vid början på 1900-talet utgjorde ungefär 7% av befolkningen. Och än idag kan man bakom murarna på Schönhauser allé hitta en av de äldsta judiska kyrkogårdarna i Berlin. En märkligt stillsam plats mitt i storstadens brus, som nog går de flesta turister förbi. En bit bort ligger en annan kyrkogård. Den gamla garnisonskyrkogården som berättar en annan historia. Om kungariket Preussen som blev en självständig stat år 1701 och snart förvandlade huvudstaden Berlin till ett militärt centrum där nästan en fjärdedel av stadens nu 100 000 invånare var soldater. Nu byggdes också slottet Charlottenburg. Ett sommarresidens för det nya landets kungar med stora barockträdgårdar i geometriska former. En inspiration man hämtade från Versailles utanför Paris. I mer än 200 år var det här hem för de preussiska kungarna. En lång rad av bistra herrar som märkligt nog tycks haft mer eller mindre samma namn. Men det är den här mannen vi ska titta närmare på. Fredrik den andre, mer känd som Fredrik den store. Och det är också nu som vi börjar närma oss Berlins första världsarv. Men då måste vi ta oss en bit sydväst om stan, till de stora sjöarna, där vi hittar staden Potsdam. En stad vars historia är nära förknippad med Berlins. Allt började i mitten på 1700-talet när Fredrik den store fick idén att odla plommon, fikon och vindruvor här i Potsdam. En trädgård i terrasser påbörjades. Men snart tyckte Fredrik att det här var en så pass vacker plats att han också ville bygga sig ett sommarpalats. Det blev inledningen på lustslottet Sanssouci, ett namn som betyder utan bekymmer, där Fredrik kunde koppla av långt bortom pompan och ståten vid hovet i Berlin. Sanssouci var Fredriks stora passion i livet, där han kunde ägna sig åt sina intressen som inredning, litteratur och musik. Allt medan hans hustru, drottning Elisabeth Kristina, levde sitt eget liv på slottet Schönhausen norr om Berlin och som i Fredriks frånvaro tog hand om det preussiska hovets många middagar, bjudningar och kontakter med utländska besökare. Men Fredrik lät sig inte nöjas med bara Sanssouci. Det så kallade nya slottet var Fredriks sista stora projekt i Potsdam. Ett komplex med flera byggnader som är det största och kanske mest imponerande i hela parken. Ett preussiskt barockpalats som idag anses som ett av de allra främsta i sin stil. Men genom åren har också andra preussiska kungar och drottningar gjort sina tillbyggnader i parken i Potsdam. Och idag hittar man både romerska bad, ett orangeri och till och med en pumpstation i form av en moské. Tillbaka i Berlin
förflyttar vi oss till början av 1800-talet och världsarv nummer 2, den så kallade Museumsö med sina 5 stora museer. Precis som Potsdam är det här ett av Berlins mest populära turistmål. Och i museerna hittar man lika spännande samlingar som hos Louvren i Paris eller British Museum i London. Allt började när kung Fredrik Wilhelm den fjärde beslutade att den norra delen av ön Fischerinsel skulle användas för konst och vetenskap. Här skulle nu de kungliga preussiska samlingarna visas upp för en nyfiken publik. Under ett 1800-tal då både forskning och utbildning tog stora steg framåt. Och den nya världen utforskades av upptäcktsresande från Europa, som också såg till att få med sig både en och annan trofé. Och den 3 augusti år 1830 kunde dörrarna slås upp till vad som först kallades Kungliga museet, men snart fick namnet Altes museum. Men det var bara början, och under de kommande 100 åren skulle 4 nya museer byggas på ön, som idag har en imponerande samling från både Egypten, Grekland och gamla Babylon. Och varje år kommer nästan 3 miljoner besökare hit till de 5 museerna. Men här finns också en stor samling konst och en av de största samlingarna av tyskt 1800-talsmåleri. Men också fransk impressionism och tidig modernism. Men det som de allra flesta kommer hit för är nog det stora Pergamonaltaret från antikens Grekland som fraktades hit på slutet av 1800-talet. Eller den berömda bysten av Nefertiti, hustru till farao Amenhotep den fjärde och faster till Tutankhamon. Men om både Museumsön och Potsdam drar till sig mängder av turister är det precis tvärtom med Berlins 3:e världsarv. Och det är trots att det påverkat och inspirerat hela världen långt utanför Tysklands gränser. Det hela handlar om modern 1900-talsarkitektur och en historia som börjar strax efter det första världskrigets dimmor lagt sig över Europa. Berlin hade nu vuxit till en storstad med en befolkning som krävde nya bostäder istället för de många smutsiga, slitna och nedgångna hus som fanns i stadens centrala delar. Redan i början på 1900-talet hade stadsplanerarna Ludwig Hoffmann och Martin Wagner gjort upp planerna för en förnyad storstad. Och nu var man redo att ta det första spadtaget till det första stora projektet som skulle skapa billiga bostäder till arbetarna i förstaden Grünau, en bit sydöst om Berlin. Arkitekten hette Bruno Taut och hans förebild var engelska bostadsområden med mycket grönska och trädgårdar. Men han tyckte också om att sätta lite färg på husen, så det dröjde inte länge förrän den ironiska Berlinhumorn gav området smeknamnet Målarfärgslådan. Det riktiga namnet var trädgårdsstaden Falkenberg, som stod färdig år 1913 och som innebar en radikal förändring mot 1800-talets arkitektur, där de gamla korridorlika gatorna nu ersattes av öppna ytor. Efter första världskriget drogs flera nya byggnadsprojekt igång i Berlins förstäder och flera av Tysklands mest kända arkitekter bjöds in för att delta i vad som skulle bli inledningen till funktionalismen. En stil som snabbt skulle sprida sig och bilda skola för utformningen av både förorter och kontorsbyggnader i tusentals städer runt om i världen.
Nästa projekt var Siedlungsschillerpark i Wedding i norra Berlin. Återigen var det Bruno Taut som stod för planeringen. Och nu skulle här byggas över 300 nya bostäder. Flera nymodigheter introducerades, som exempelvis de platta taken, tillsammans med tvättstugor och lekplatser för barnen. Saker som vi idag kanske ser som självklara, men som på mitten av 1920-talet var närmast revolutionerande. Norr om Schillerpark började man bygga Weißerstadt, den vita staden, med sitt nästan klassiska förortsutseende, med stora trädgårdar och grönområden. Även här infördes flera nyheter, som till exempel dagis, läkarmottagning, apotek och 24 butiker. Och runt om i Berlins förstäder finns idag 6 områden som byggdes på 1920-talet och som idag förklarats som världsarv under rubriken Berlin Modernist Housing Estates. En utnämning som man nog kan betrakta som en hyllning till den moderna förorten och till en arkitektur som fortfarande utvecklas och i allra högsta grad är levande än idag. Men 20-talets Berlin var långt mer än bara framsteg inom modern arkitektur. Efter första världskriget hade hela Tyskland kastats in i en finansiell kris och i politisk osäkerhet under den så kallade Weimarrepubliken. Nu rådde skyhög arbetslöshet, fattigdom, hyperinflation och politiska motsättningar. Men samtidigt var det här också en ovanligt kreativ tid för konsten och filmen. Författare som Alfred Döblin skrev nu kända böcker som Berlin Alexanderplatz. Och regissörer som Fritz Lang skapade mästerverk som Metropolis. Eller F.V. Murnaus berömda vampyrfilm Nosferatu. Och Den blå ängeln med Marlene Dietrich. Det som idag brukar kallas det gyllene 20-talet var en tid när arbetarklassen kämpade för sin överlevnad, samtidigt som medelklassen sakta växte. Allt medan droger och prostitution bredde ut sig i ett nöjesliv där ingenting var förbjudet. Politiskt var Berlin ett av den tyska kommunismens starkaste fästen, med kända namn som Rosa Luxemburg och Karl Liebknecht. Kravaller och sammandrabbningar blev allt vanligare och snart skulle också ett nytt parti på den yttersta högerkanten se dagens ljus och påminna Berlin om att en ny tid snart skulle stå för dörren. Unser deutsches Vaterland, unser deutsches Volk, unser heiliges Reich der Zukunft, heil! 15 år senare låg Berlin i ruiner. Under 3 veckor i maj 1945 hade 1 miljon människor fått sätta livet till i en slutstrid som förvandlat Berlin till en spökstad. Under 3 intensiva veckor hade den sovjetiska Röda armén slagit sig fram genom norra, östra och södra Berlin och till sist erövrat staden och nått fram till riksdagshuset. Hitler hade begått självmord i sin bunker och när dammet lagt sig var det här i Karlhorst som den tyske generalen Wilhelm Keitel den 8 maj undertecknade Nazi-Tysklands villkorslösa kapitulation. Idag är här ett museum som berättar om krigets sista dagar. Och det konferensrum
där kapitulationen skrevs under, står kvar orörd än idag. Berlin delades nu upp i segrarmakternas 4 sektorer. Och just Karlsholst skulle snart bli den plats där den ryska armén skulle komma att ha sin bas i Berlin under de närmaste 50 åren. Här i östra Berlin finns också den minnespark och krigsmonument i Treptower Park, där 5 000 av de mer än 80 000 ryska soldaterna som miste livet i slaget om Berlin nu ligger begravda. Idag är det här en märkligt stillsam och nästan bortglömd plats som bara tycks besökas av en och annan enstaka turist. 16 stora stensarkofager berättar om kriget med ett och annat citat från Stalin. Och en enorm staty föreställande en rysk soldat som krossar den nazistiska svastikan och räddar världen från fascismen. Men redan samma dag som andra världskriget tog slut startade konflikterna mellan de allierade. Det kalla kriget hade börjat och snart skulle de 4 sektorerna i Berlin, precis som hela Tyskland, ta skilda vägar. I Östtyskland och i östra Berlin tog det socialistiska partiet makten, uppbackad av den sovjetiska militäradministrationen. Och det allt mer isolerade Västberlin svarade med en luftbro för att hålla igång inflödet av varor och förnödenheter. På bägge sidorna påbörjades nu återuppbyggandet av Berlin. Och när man idag tar en promenad på Frankfurter Allé hittar man en smula sovjetisk inspirerad arkitektur från 1950-talet. Det så kallade arbetarpalatsen, som man idag brukar kalla för socialistisk klassicism och som lätt kan få en att tro att man vandrar omkring i en bit av Moskva, utslängd i Berlin. Men flykten av välutbildad arbetskraft från öst till väst blev till sist för mycket för den nya socialistiska republiken. Och när över 2,5 miljoner människor i början av 60-talet hade bytt sida hade man fått nog i öst. Det blev början på Berlinmuren som mellan 1961 fram till november 1989 skilde de 2 tyska nationerna åt. Eller som den kallades i öst, den antifascistiska skyddsvallen. Och på den plats som en gång var själva mittpunkten för terrorbalansen mellan stormakterna är idag nästan allting borta. Och den närmast klassiska gränsövergången Checkpoint Charlie är idag mer av turistbusiness och souvenirförsäljning. Men nu så här 25 år senare är Berlin en helt annan stad. Och det är nästan svårt att urskilja var gränsen mellan öst och väst en gång gick. Och av Berlinmuren finns bara rester kvar. Som till exempel här, en bit ifrån stationen Ostbahnhof, där konstnärer från hela världen skapat East Side Gallery, som idag räknas som världens längsta galleri, med över 160 målningar skapade efter murens fall. Och där de politiska budskapen avlöser varandra. Men alla som vandrar runt i Berlin kommer förr eller senare inte kunna låta bli att ställa sig frågan vad som egentligen finns kvar från andra världskriget och nazismens dagar. Och den som letar kommer ganska snart att hitta ett par platser.
Berlins gamla Olympiastadion hittar man i stadsdelen Westend, som år 1936 var platsen för Hitlers och nazisternas olympiad. Idag är den gamla Olympiastadion nyligen uppfräschad och ombyggd och hemmaarena för Berlinklubben Hertha Berlin. Och varje år spelas här också den tyska cupfinalen i fotboll. Men när det begav sig för snart 80 år sedan var det här ett riktigt prestigebygge inför det gigantiska propagandaspektakel som olympiaden skulle komma att bli. Och där nazisterna kunde visa upp sig från sin bästa sida. Men i Berlin finns också spåren av nazismens mörka och ondskefulla sida. Och i den fashionabla förorten Wannsee med sina många rodd- och segelklubbar inte långt ifrån Fredrik den stores Potsdam ligger den villa som idag är ett museum där den så kallade Wannsee-konferensen hölls mitt under andra världskrigets mest intensiva dagar. Den 20 januari 1942 samlades här tjänstemän från SS, partikansliet och flera ministerier för att delta i det möte där chefen för rikssäkerhetsöverstyrelsen, Reinhard Heydrich, informerade om det direktiv som han fått av Hermann Göring. Att leda och genomföra den så kallade slutgiltiga lösningen på judefrågan. Syftet med mötet var att få de olika ministeriernas samtycke för att koordinera och organisera den process som redan vid den här tiden pågått i över 3 år. Det vill säga det industriella massmord som vi idag kallar förintelsen. Heydrich presenterade en sammanställning av det antalet judar i Europa som skulle komma att omfattas av konferensens beslut och som skulle transporteras österut för tvångsarbete eller eliminering. Och några månader senare påbörjades också det storskaliga mördandet i läger som till exempel Auschwitz. Efter kriget gick deltagarna i Wannsee-konferensen sina olika öden till mötes. Heydrich mördades redan några månader efter konferensen i ett attentat genomfört av motståndsmän i Prag. Andra deltagare dödades eller försvann spårlöst, begick självmord, dog av olyckor, medan andra dömdes och avrättades eller frikändes. Men den mest kända av förintelsens administratörer, Adolf Eichmann, lyckades efter krigsslutet fly till Argentina, där han undkom rättvisan under 15 år, innan han kidnappades av israeliska agenter, fördes till Jerusalem, dömdes till döden och avrättades.
under vintern 1943 vände krigslyckan för tyskarna vid Stalingrad. Och snart skulle också Berlin komma att bli ett mål för de allierades bombningar. Både skyddsrum och befästningar byggdes nu i staden. Så kallade Flakturms, en massiv betongkonstruktion som bestyckades med luftvärnskanoner, men som också gav plats för civilbefolkningen som kunde ta skydd under attackerna bakom 6 meter tjocka väggar där det fanns plats för upp till 10 000 personer. Fortfarande idag finns några av de här gamla fästningarna kvar i Berlin. Som här, en bit ifrån stationen Gesundenbrunnen. Idag har träden vuxit sig stora och det är knappt man kan se den gamla betongreliken i sommargrönskan. Men nu har den gamla fästningen fått en helt ny funktion. Och hit kommer man för att njuta av en stadspark med en strålande utsikt över Berlins norra förorter. En bit ifrån riksdagshuset hittar vi till sist platsen där Hitlers bunker en gång fanns. Där han och hans nyblivna hustru Eva Braun begick självmord den 30 april 1945. Nu är här en parkeringsplats där bara en ensam skylt utmärker platsen för det som en gång var centrum för världshändelserna. Nu är det nästan svårt att föreställa sig att det var just här som de sista timmarna i nazisternas tredje rike utspelade sig. På vägen mot sin undergång. Det finns mycket att se och göra i Berlin. Och den som vill utforska stadens långa historia får nog göra sig beredd på att stanna ett tag. Eller också passar man på att ta dagen som den kommer och njuta av livet. Kanske botanisera lite bland stånden på Alexanderplatz. Äta en äkta Berlins currywurst. Eller ta en promenad till den historiska hamnen. Som en hälsning från både Berlinbjörnar, Fredrik den store och stadens 3 världsarv är det dags för mig att resa vidare till nya destinationer för att utforska vad som gömmer sig i det förflutna och bakom världsarvens spännande historia. Men till Berlin kan jag nog lugnt säga att jag med största säkerhet snart kommer tillbaka igen.